YouTube. Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Anvalt är du här och i denna video så kör vi bara med de här gamla pistolerna och drar asfeta plays så kolla färd på hela videon. Innan vi drar igång så vill jag att ni tummar upp videon. Prenumerera på din klockan om ni inte redan har gjort det och använd jättegärna Kevster om du support creator och gillar mig så kör vi rakt in i videon nu. Jättesvårt att träffa med den. Där under oss där. Ja. Knockad. Woo! En till. På dem där. Träffade. Alltså de är så låga. Oh, knockad. Nej. Död. Där är det jättemånga här. Ja. Oh, han är låg. En är jättelåg. Ja, ja. Han är svart och grapplar. Aj, aj, aj. Död. Woo, kom igen. Woo, död. Okay. De restar där. Spring. De restar. Spring. Nej. Nej, det tar lång tid tror jag. Spring. Nej, det tog inte lång tid. Nej, jag har kills. Han är jättelåg. Ja, vart är han? Han är uppe. På den där riften. Nej. Vänta. Kom nu där, det är mer kills. Var sprang han? Vart drog han? En är under mig. Låg. En är under mig där. Mm. Var är killen du såg då? Där. Någon var, ah, nu är någon där. Nu flyger de. Kom igen. Oh, död. Så ja. Let's go, lite kills. All right, bara pistol kör vi ju. Ni får kommentera vilken pistol ni tycker är bäst. Lite kills nu, let's go. Så ja. Har du launch pads där? Jag måste gå. Vi kan ta launch här först, kom. Vi ska ta den, kom. Vänta. Har du alla vapen du behöver eller? Flint är fet. Två drops här. Kan du skjuta ner? Tyst, tyst, tyst. Okej, skjut. Bra aim där. Det kommer bil bakom oss där. Tyst, tyst, tyst. Lugn där. Ja. Det är en bara. Han smäller ner oss. Han, åh, kolla nu. Woo! Så ja, let's go. Vet du hur mycket jag sket på han där eller? Blivit han sketen på. Okej, där är sex kills. Nu drar vi. Nej, dödade jag dig. Jag såg Jakob. Nej, det är ingen fara. All right, så. Sex kills. Bara pistol. Let's go. Det är en annan som skjuter på mig nu. Nej. Men vad fan har jag glömt hur man gör, eller? Kom där. Där krigar de. Vi ska ta en buske. Mm. Och så ska vi skjuta folk i nyllet. Okej, vi har sex kills. Bara pickadolet kör jag. Det är ju squad, så det jag kan fatt. Det kommer ju folk där nu. Folk siktar på dig eller något. Ja. Kom där, det är lugnt. Ja, det är bra där, skjut han. Den här var ju sämst. Skjut han där. Ja. En är taggad 20 där uppe. Han där är taggad, han som går. Nej, de är jätteträffade. Var försiktig där. Ja, ja. Aha, han snodde min kill. Nej. Jo, han snodde den. Var beredd och dra där. Ja. Jag har rift to go om jag missar. Jag ska bara heala där. Kom igen nu då, lite mer kills. Jag har träffat dem svin mycket. De är jättefega där. Nej. Där är du sålde oss. Jag har rift to go om ja, du kom. Ska. Droppa den. Jag kan inte göra så. Spring! Darre, nu är det du som har stort huvud. Nej men... Nu är det Darre som har stort huvud. 15 pers var. Okej, nu ska vi se. Jag har massa skott. De krigar där borta ju. Vi ser. 40. Alltså jag vill ju sätta mig i en buskjävel alltså. Oj, träffad. Har du HP Darre? Nej. HP. Där har de byggt. Här är HP. De åker här över. De pushar oss nu. Ja. Dra. Flyg där. Ja. Jag healar. Kom igen nu då. Mm. Kan man träffa någon sjukt skott här eller? Här har du en kill en sån. 42.
En är jättelång, ja där. Ja. Åh, 42 dink. Woo, död. Det är någon vid mig tror jag. Kom där, ja vänta. Ska jag komma? Vänta. Jag har massa skott, kompis. Där fick jag en till. Jag kommer tillbaka där. Okej, vi har 8 kills, bara pistol. Zonen där. Zonen där. Han är död. Nu är det inte många kvar. Kom nu. Alltså, jag vet inte hur vi ska kunna ta om det är så här massa kvar i samma lag. 42. Hur ska vi döda dem nu? Knockad. Oh, aj, det är någon där borta. Du vet ju att det var men, en det är, nej, det är någon där borta. Han är där, så akta dig. Han kollar på dig där borta. Så. Det är 2 pers där. Ja, men det är någon här med. Sitter de och kampar där eller? Nu skiter jag dig där, förlåt. Ja, men jag kollar här. Det är 2 personer här. Ja, jag ser. Knockad. Aj. Jag har inga mats. Jag är död. Ja. Det här är omöjligt att ta. Allihopa. Det här är omöjligt att ta. 1 HP. Inga mats, så jag kan inte bygga ut. Ja, jag är död i luften nu. bra första match. Död. Oh. Så ja. Give me them kills, man. Vad är du där? Oj. Han är död. Oh. All right, man. Kom nu, slugga bara där. Vi har 3 kills. Wow. Nej. Han är jämt dig. Han, oj, han är jämt dig. Oj, aj. Han är 50. Backa där. Backa. Backa så mycket du kan. Jag backar. Han är död, så. Fast det är en person här också. Jag dör. Kom. Kom där. Jag drar. Jag kommer. Stig där. Han är knockad. 2 knockade. Där, vad gör du där borta? Ja, men jag drog. Drog? Du lämnar mig? Nej. Nej. Oj. Var det där igen? Det där var inte jag. Oh my lord, jag ser att du var du. Jag dinkar sönder killen. 1 HP. Jag har mer. Ja. Kom där, stormen. En kommer resa sin polare där inne, vänta. Dödade du han? Nej. Är de gressade? Ja. Knockad. Okej. All right, vi måste dra där. Ta launchpad. Ja, här är launchpad. Woo! 7 kills, kom igen. Oj, han dog här. Men alltså, det är en inne i stormen. Han är ju där med värsta raketen. Han har 1 HP. Mm-hmm. Han dör followers. Nej, det gör han inte alls. Han har 1 HP. Shit on! Let's go. 8 kills. Nu är det rekord i kills. 8. Oj. 8 kills, bara pistol. Kom igen nu, där är lite mer kills. Jag kommer inte dö. Nej, men du får skjuta dig in med något vapen då. Launchpad. Men jag har inget vapen. Nej, jag har inget. Han har träffat 60 här. Hinner du ta det där? Nej. Där. Men det är såhär 1,1 sekunder.
Nej. Nej, död. Ah! Det var bra matchen då. Gå redo. Nu kommer de ut. Oj, det är någon vid mig. Knockad. Spring. Okay. Finns det någon i HP eller? Oj. Jag skulle bara testa. Har du skott till pistol där? Det är någon här alltså. Där. Det är en till. Var är han där? Jag tror han går ut. Han går ut här. Han simmar iväg. Crackad. Och det är någon där borta sen. Han är död. Knockad. Han heter Snickers. Nu är oj. Snickers är knockad. Crackad. Dinkad. Fan. Aj, nu är det någon där också. Oj, jag är död. Alltså jag träffade 17 gånger. I bilen. Ja, han död i bilen. Kom där. Nu är det någon där i lastbilen. Jag tror han kommer mot oss. Eller? Hans, nej! Bär iväg om du hade fot. Bär, nice, bär. Spring. Ja, han har restat dem. Alltså jag har träffat han den här snubben 18 gånger. Oj, nu är någon på taket också. Han har sniper. 35. Ja, jag har träffat han så mycket där, det är inte ens kul. Oj! Jag har inga skott kvar, det är bara kör där. Alltså finns det mycket att träffa dem? Men det är bara en kvar typ. Nej, det är två lag här där. Nej. Aj. Jag hade inte laddat mina vapen. Aj, jag sprängde nästan mig själv. Ja, alltså jag försöker ta upp SMG men jag tog upp fel vapen. Vänta lite, alltså jag tog upp fel. Alltså jag tog upp pil när jag så dödade dem. Oj, någon hade dött här. Oj. Knockad. Här. Oj. Jag träffar 18. Snubben kommer komma bakom där. Ja. Oj, det kommer med raketen. Crackad. Jag blir snipad. Fan! Jag har inga mats alltså. Har du mycket eller? Nej. Nej, jag är dödad. De jagar oss, jävla grisar. Darre, nu tar du alla. Ja. Alla tar du, Darre. Oj. Fan! Darre, skjut den i huvudet. Inga dörrar, Darre. Nej, inga dörrar. SMG, jag har ny... Ja, nu är du död. Synd! Aj! Nu är jag död. Död? Nej, hjälp mig. Jag kan fan inte hjälpa dig alltså. Nej, han är taggad 79. Åh, du kör över han. Sjuk. Här är minus där. Han är gött. Varför stod han AFK den här snubben? Var fan är polarna? Okej. Okay. Aj, han är här, mamma mia. Aj. Nej, är han grym eller? Ja, det är typ flera. Jaha, 5 kills bara pistol. Nu är det någon till. Så ja. Jag dör om 4. 6 kills. Let's go.
Yes. Oh. Woo! RPG, alltså han sköt sig själv. Kör vi. 7 kills. Hi Kantir, hur mår du? How you doing Kantir? All right, så vi kör bara pistol. Vi har fått några bra matcher men ingen vinst alltså. Jag vet fan om vi kan få en vinst. Kommer du där? Ja. Har du launchpad? Ja. Har du det? Ah, nice. Kom nu. Ja, kör. Lägg launchpaden. Kom igen. Det där är ingen launchpad. Men jag kan inte lägga ut den här. Det är två där. Jag vet inte om jag vill engagea dem. Är de noobs där? Ja. Akta, de såg mig. Eller inte, nej, de är inte noobs. Så de är verkligen inte noobs. Och döda han där. Shit. Det är två personer. Ja, det var my bad. Fan vad svårt det är när man bara har pistol och jag blir snipad nyllet. Oj. Har du dödat någon då? Du skjuter ju inte ens där. Jo, men är du fan? Du har ju shotgun. Ja. En i 32. Alltså han är jättelag. Wow. Wow! Du är två personer.